Nu ska vi prata om cirkelns ekvation. Och då kan det vara lämpligt att först definiera vad är egentligen en cirkel. Och det ser ut på följande sätt. En cirkel är mängden av de punkter i planet vilkas avstånd till en given punkt A är konstant och lika med R. Punkten A är cirkelns medelpunkt och avståndet R är cirkelns radie. Det är definitionen för en cirkel. Men då kan det vara lämpligt att rita upp en cirkel så att vi får en bättre förståelse för den här definitionen. En cirkel är mängden av de punkter i planet, givet en punkt A, avståndet från den. Det innebär att om vi är i medelpunkten A, så om vi då går ett visst konstant avstånd hela tiden, då kommer vi få en mängd punkter. Och de här kommer då ligga lika långt ifrån medelpunkten, oavsett i vilken riktning vi går. Och det här avståndet från medelpunkten ut till själva randen på cirkeln kallas då för radien R. Den kan vi då rita ut. Och i det här fallet så har vi cirkeln i koordinatsystem med medelpunkten i origo, det vill säga x är 0 och y är 0. Så att om vi drar ut en radie från punkten origo ut till en punkt, godtycklig punkt x, y. Hur får vi fram cirkelns ekvation då? Ja, vi kan börja med att skapa oss en rätvinklig triangel. Eftersom y-axeln är vinkelrätt mot x-axeln. Och då får vi ut den här längden motsvarar ju x-koordinaten. Men som börjar från origo så är ju längden på den här sträckan lika med x-koordinaten. På samma sätt är det här y-koordinaten. Eftersom vi börjar origo och så går vi då så långt vi har i y-led. Rätvinklig triangel. Pythagoras sats kan man använda då. Ena katetern i kvadrat adderat med andra katetern i kvadrat lika med hypotenusen i kvadrat. Då får vi x i kvadrat plus y i kvadrat är lika med r i kvadrat. Här har vi då cirkelns ekvation för ett specialfall. Eftersom medelpunkten är origo. Det behöver nödvändigtvis inte vara. Vi kan ha en medelpunkt precis vart som helst i planet. Då tar vi en annan medelpunkt. Här har vi då x och y-axeln. Här har vi medelpunkten. Som vi då har satt att den är i x0, y0. Vi gör på samma sätt som tidigare. Vi markerar ut radien. Eftersom vi fortfarande har en cirkel så har den en viss radie. Från medelpunkten ut till randen. Det är en godtycklig punkt vi också i det här fallet kallar x, y. Och hur gör vi nu då? Jo, precis som vi gjorde här så skapar vi oss en rätvinklig triangel. Och det kan vi göra genom att vi markerar ut x-led och y-led så vi får en rätvinklig triangel. Men nu har vi fortfarande samma radie R. Hur lång är den här sidan då? Ja, vi börjar ju inte i origo. Nu börjar vi i x-värde x0. Och så slutar vi i värdet x. Så det innebär att vi har subtraktion mellan de x-värdena. Då får vi långt det här avståndet där. Och på likartat sätt i y-led. Då har vi subtraktion mellan y-värdena. Så nu vet vi längden på varje katet och vi vet hypotenusan. Då kan vi använda Pythagoras sats. Då tar vi ena kateten, x, subtraherat med x0 i kvadrat. Adderat med andra kateten, y, subtraherat med y0 i kvadrat. Och det är då lika med radien i kvadrat. Och här har vi nu ett allmänt fall eftersom vi kan ju välja vilken punkt vi vill. Skulle vi välja punkten i origo, då är x0, 0 och y0, 0. Då får vi tillbaka vad vi hade här. Då vet vi vad cirkelns ekvation är. Och det kan vi skriva som en sats. Och den ser ut på följande sätt.
En cirkel med radien r och medelpunkten x0, y0 har ekvationen x subtraherat med x0 i kvadrat adderat med y subtraherat med y0 i kvadrat. Och det är lika med radien i kvadrat. Och då finns det förstås ett specialfall. Och där med medelpunkten origo. Det blir enbart x i kvadrat adderat med y i kvadrat lika med r i kvadrat. Vi tar ett exempel. Skriv ekvationen för en cirkel med radien 4 och medelpunkten i 3, negativ 5. Ja, då gör vi det. Då kollar vi på hur cirkelns ekvation ser ut. Då ska vi ta en godtycklig punkt x. Subtraherat med medelpunkten x-värde. Och där är det i fall 3. Ta det i kvadrat. Adderat med den godtyckliga punkten y. Y-värde för den punkten. Subtraherat med y-värdet i medelpunkten. Och ta det i kvadrat. Och det är då lika med radien i kvadrat. Precis som står här. Ja, då kan det ju vara lämpligt att skriva om det här nu av subtraktion av ett negativt tal. För det är samma sak som addition av dess motsatstal. Och då får vi addition där istället. Och 4 kvadrat är 16. Så det gäller att notera det då. Att står det ett additionstecken så innebär att man har subtraktion av ett negativt värde på koordinaten. Nu ska vi ta ett exempel. Där vi har en cirkel med följande ekvation. Och det vi ska göra nu är att vi ska dels ange medelpunkt och radie. Och vi ska även avgöra om punkten 3,9 ligger på cirkelns rand. Nu ska vi börja med A-uppgiften. Ange medelpunkt och radie. Och för att kunna göra det så behöver vi ha den här ekvationen på cirkelns ekvation. Så vi kan jämföra vad vi har för x0 och y0 samt radie. För x0 och y0 det anger ju punkter för medelpunkten. Då får vi jämföra här. Här är alltså x och ska vi subtrahera med ett tal så får vi få positiv 2. Ja, men då måste vi subtrahera med negativ 2. Eftersom det här kommer ge x adderat med 2. Och så sätter vi det i kvadrat. Och sen har vi y subtraherat med 7. För det blir ju precis samma sak. Och det är lika med 64. Ja, det ska vara ett tal i kvadrat som blir 64. Ja, det är 8 i kvadrat. Så nu kan vi jämföra här då. X 0. Det är alltså negativ 2. Y 0. Det är 7. Och r blir då 8. Och då har vi då bestämt medelpunkten. Det är då x-värdet, negativ 2, och y-värdet 7. Och vi har bestämt radien. Eftersom den är då 8. Så nu har vi angett medelpunkt och radie för den här cirkeln på den ekvationen. Nästa fråga är då att vi ska avgöra om den här punkten ligger på cirkelns rand. Och det innebär att om vi tar de här x- och y-värdena, sätter in de här, så kan vi få vad som står i högerledet. Får vi det så betyder det att den här punkten ligger på cirkelns rand. Så därför kollar vi det. Ser vi x sätter vi in 3, ska adderas med 2, ta det i kvadrat. Istället för y sätter vi in 9, subtraheras med 7, ta det i kvadrat. Och vad blir det här då? Det här har vi 3 delat med 2. Det är 5 och tar det i kvadrat. Och sen skulle vi byta ut. Ska vi ta så här 7. Det blir 2 i kvadrat. 5 i kvadrat är 25. 2 i kvadrat är 4. Det blir 29. Men 29 är ju inte samma sak som 64. Vilket innebär att vårt svar blir då nej. Punkten ligger inte på randen.
Och då har vi avgjort om den ligger på eller inte. Och svaret är då nej, det gör den inte. Nu ska vi ta ett till exempel. Och då har vi en cirkel som har ekvationen som ser ut på följande sätt. Vi ska nu bestämma cirkelns radie och medelpunkt. Och som vi kan se här så har vi ju inte cirkeln på cirkelns ekvation på det vanliga sättet. Det vill säga, vi har inte på x subtraherat med x0 i kvadrat adderat med y subtraherat med y0 i kvadrat är lika med r i kvadrat. Det har vi inte här. Men vi måste ju ta reda på vad x0 och y0 är, för det anger ju medelpunkten. Och det kan vi då göra genom att först kolla på de två första termerna. X i kvadrat subtraherat med 6x. Vi vill då skapa en kvadrat av det här som ser ut på det här sättet. Och då kan man använda oss av kvadratkomplettering för att göra det. Och det innebär att vi adderar i det här fallet 3 i kvadrat. Det vill säga hälften av det som är som vår dubbla produkt. För det här kommer då ge att vi har en kvadreringsregel som vi kan skriva på följande sätt. Och det här är ju det i stil med vi vill ha. Så det gör vi genom att vi kvadrat kompletterar. Och då gör vi samma sak med de här två termerna. Ja, vad ska vi då kvadratkomplettera med? Jo, ta hälften av den faktorn och tar vi den i kvadrat. För då kan vi skriva om det här med hjälp av kvadreringsregeln. Så det innebär alltså att om vi adderar 3 kvadrat kanske blir 4 kvadrat på vänstersidan här. Då kan vi skriva om de här termerna som två stycken termer av det här slaget. Så vad har vi gjort då? Jo, vi har ju de här termerna och sen har vi då adderat 3 kvadrat. Och sen har vi ytterligare de här termerna vi hade från början. Och då ska vi givetvis vara y i kvadrat. Så det är 8 y och inget annat. Och då har vi addera 4 i kvadrat. Och det är lika med högerledet. Ja, men nu har vi adderat 3 kvadrat i vänsterledet. Då måste vi göra det i högerledet också eftersom vi har en ekvation. Och 4 kvadrat. Det här har vi kommit fram till att vi kan skriva som x subtraherat med 3 i kvadrat. Och det här har vi kommit fram till att vi kan skriva som y subtraherat med 4 i kvadrat. Och det här kan vi då summera ihop. Och då får vi att det blir 36. Så nu vill vi ha det på den där formen. Alltså har vi x subtraherat med 3 i kvadrat. Adderat med y subtraherat med 4 i kvadrat är lika med 36. Ja, men det vill skriva som ett tal i kvadrat. Och det är 6 i kvadrat. Så nu har vi det på den här formen. Och då kan vi få ut medelpunkt. Det är då 3, 4. Och sen kan vi få ut radie. Och det är då 6. Och nu har vi då bestämt medelpunkten och radien för den här ekvationen genom att använda oss av kvadratkomplettering.